Ja, vi hade ju sån väldigt tur när vi gick ifrån Fremantle nu så att vi hade vinden på frånlandsvind eller från kaj vind kan man säga. Så vi kunde lägga ut för segel. Det var en väldig upplevelse att kunna sätta hissa märsarna och lägga loss förtöjningstamparna och glida iväg ut på havet. Ja, men först då när vi lämnade. Det kändes jättebra för tog vi droppa ju på morgonen. Mm. Och så seglade vi iväg och det var perfekt hela första dagen. Vi var nere här och grejer med kanoner och allting. Och sen fick jag upp det jag placerade i byssan då med en gång. Det är första vakten i byssan. Och det är ganska gungigt tror jag. Och så var det jävligt varmt tyckte jag. Och så gick man ner där och så... ganska skön stämning där. PJ Harvey på hög volym och kocken står och hackar till saker och sånt. Mm. Så ska vara till klämmig och hjälpte till och började sådär liksom hämta ris. Och skulle försöka vara lite glad och så bara... det är kanske 8 gånger någonting. Jag brukar säga att jag är lite långsam i starten så det tog mig 40 år. Men när jag var 6 år fick jag styra färjan till Gränna. När vi åkte dit när jag var en sommar. Då tyckte jag att han kapten var så stilig så jag tyckte jag skulle bli sjökapten. Men så när jag gick till sjöss så kunde jag inte gå på däck för jag var närsynt på den tiden. Så jag utbildade mig till maskinist och jobbade som det ett antal år då. Sen gick jag land och bonde ett tag. Och mest barnen växte upp när jag hade småbarn. Och sen som jag sa i slutet på 80-talet så fick jag chans att göra en ögonoperation. Och jag klarade synkraven och så gick jag till sjöss igen och utbildade mig på däcksidan. Och som sagt 96 hade jag mitt sjökapten blev färdigt och då sökte jag mig till segelfartyg. Och sen har det varit det sen dess. Jag började också väldigt bra. Första dagen var inga problem, andra dagen inte heller några problem. Jag var så glad. Och sen så började jag känna. Och då så sprang jag upp. Men sen var det bra, för det är vissa som sagt, det var en spy en gång och sen så var det väldigt bra. Så då blev jag kaxig. Och så kände jag att jag måste bli först med någonting här på båten. Så då klättrade jag upp i ryggen och spy därifrån istället då. Spy från ryggen? Mm. Det är äventyret och känslan av att få segla sånt här fartyg. Jag har ju följt Ostindiefararen bygget ända från början. Men jag har inte varit engagerad i bygget utan bara följt det på håll och varit ner och pratat med dem då och då. Och sen har jag inriktat mig på att träna mig och lära mig segla och råtacklade fartyg istället då. Men jag har ju haft siktet inställt på detta hela tiden. Jag klättrade ut och hjälpte till att jobba lite och sådär. Och sen kände jag att så började man må lite dåligt. Så här. Och då var jag på väg ner för jag kände att nu måste jag klättra ner. Och så hann jag inte ner liksom. Så då var jag precis alldeles vid stormasten. Så... Inte på någon då? Nej, som tur det var ingen nedanför. Men det blev en lite fin matta där som jag faktiskt sen fick skrubba bort. Och strategin nu är att gå rätt nära Australien. Och sen ha höjd och kunna falla av ifall vi får nordostliga vindar på sista biten så att vi kommer upp med sig ända mot Indonesien innan vi går längs med Indonesien och så bort. Sen har vi de här tyfonerna och väntar oss och hoppas att vi kan undvika då. Då ska vi helst inte hamna i. Där har vi den fördelen framför ostindiefararna från 1700-talet är att vi har ju väldigtjänster som kan varna oss en 5-6 dygn innan då. Vi kan ta oss kanske ut ur det värsta området i alla fall. Nej, det är ingen som har förlist ut till sjöss på grund av dåligt väder av ostindiefararna. De fem som förliste var ju för att de navigerade fel, kom för nära land och strandade då.